Linjära ekvationer del 2, välkommen hit. Vi ska kolla på hur man känner igen linjära funktioner. Alltså inte nödvändigtvis ekvationer, men funktioner, linjära funktioner. Det finns tre olika sätt. Det första är att göra upp en graf för en linjär funktion. Har du en linjär ekvation så kan du göra en funktion av den och göra en graf för det. Man kan också, om man är skicklig, göra en graf för själva ekvationen. Och man kommer att hitta att det blir en rät linje på det här viset. Får en graf som ser ut så här, så kan du vara ganska ordentligt säker på att det är en linjär funktion eller en linjär ekvation som du har. Lite grann därför de heter linjära funktioner också, för att det blir rätta linjer på det här viset. Nummer 2, du kan titta på beskrivningen om du har en textbeskrivning av ett samband på något vis. Linjära funktioner ökar eller minskar med jämna steg. Och på så vis kan man känna igenom. Här till exempel har vi en taxiresa. Kostar 75 kronor i framkörningsavgift och sedan 15 kronor per kilometer som man åker. Och då kan vi dra slutsatsen att det totala priset för taxiresan är en linjär funktion av antalet kilometer man åker. För det ökar med en jämn takt för varje kilometer. Och vilka parametrar man har, liksom att det är en jämn funktion, en linjär funktion av antalet kilometer. Och inte till exempel hur länge man sitter i taxin eller vem som kör eller något sådär, jag vet inte. Kan vara lite lurigt, och det får man då kolla på beskrivningen och se. Finns det någonting här som ökar med jämn takt på grund av någonting annat? Då har du en linjär funktion utifrån den parametern, liksom, med den variabeln. Ha, tredje sättet då. Man kan kolla på funktionsuttrycket som en funktion. Om man har en linjär funktion uppskriven, så kan du känna igen genom att den är skriven på, eller kan skrivas i alla fall, på den här formen. Y av x är lika med k gånger x plus m. Så du har en funktion här, i det här fallet så heter den y och variabeln heter x. Då är det en konstant, eller en viss faktor här, gånger k, koefficient kan man kalla det också förstås, plus en konstant efteråt. För något k och något m så kan du bygga en sån här funktion. Till exempel kan vi ha y lika med 5x plus, minus 9. Och här har vi då plus minus 9. Så det här m:et i det här fallet skulle vara minus 9 i det här fallet. Medan k skulle vara 5 om vi har den här formen här, den här ekvationen. Och här har jag inte skrivit y av x. Jag har bara skrivit y lika med. Så här har vi en linjär ekvation egentligen. Om man ska vara helt stringent. Det här är också en linjär ekvation eller en linjär funktion. Det här är m lika med 0, så vi har ingenting här efteråt. Men vi skulle kunna skriva plus 0 om vi ville det. Så det är en linjär funktion. Här har vi faktiskt också en linjär funktion. Det är lite svårare att se. Här är k lika med 0. Det här blir en ganska tråkig funktion. Vi har samma funktionsvärde hela tiden. Men det är en linjär funktion, tekniskt sett. Och värt att veta. Det här k och m som vi har. K1, det är ändringstakten för funktionen. Och m, det är startvärdet, det vi har då x är lika med 0. Om vi går tillbaka hit och kollar igen. Här, om x är lika med 0 så kommer y-värdet vara minus 9. Så det är där vi börjar på något vis. Och sen för varje steg som x ökar så kommer y öka med 5. Och det är vårt k-värde här, 5. Så k-värdet är ändringstakten, kan vara positivt eller negativt. Och m är vårt startvärde som vi har när x är lika med 0. Det var linjära funktioner del 2. Vi ses i nästa video. Hej då!